Uppgift 22 på HT 2013. Här har vi statistik igen. Nu är det häckande storkar och nyfödda barn och någon tror sig ha hittat ett samband. Det är Västtyskland mellan 1965 och 1978. Tar man fram den här statistiken. Åh, oh, wow! Det finns ett samband mellan häckande storkar och nyfödda barn. Det här är sensationella nyheter. Vi vill hitta det här linjära sambandet och ta fram det. Då tar vi, gå till GeoGebra. Och så öppnar vi kalkylbladet. Visa. Kalkylblad. Jag har förberett dem här så jag klistrar in dem. Och sen markerar jag dem. Väljer två variabel regressionsanalys. Här kommer de. Och så skulle vi ha en linjär modell. Tar vi den. Och där har vi den. Så 0,53. Det är väl rimligt med två värdesiffror. Det är tre där visserligen. Möjligtvis vi skulle kunna ha. Nej, det räcker med 0,53 plus någonting till. Plus 50 eller 49 kanske. 50 får det bli. Okej. Det behövs inte säga så mycket mer om det. Det är inget annat som efterfrågas i varje fall i uppgiften. Utan det var det här linjära sambandet. Kommer ni förresten ihåg begreppen korrelation och kausalitet? Här har vi en korrelation. Alltså vi har hittat en linje som passar rätt så bra. Men vad tror ni om kausaliteten? Är det verkligen så att antalet häckade storkar styr antalet nyfödda barn? Som sagan går, eller vad man ska kalla det, sägnen går. Nej, jag tror inte det. Jag tror det finns ett annat underliggande orsakssamband i det här fallet. Vad det kan vara, det är inte så lätt att säga. Men det är troligtvis inte orsak och verkan här. Det vill säga att antalet storkar direkt påverkar antalet nyfödda barn. Så min gissning, ingen kausalitet. Däremot en korrelation.